Hej och välkomna till oss igen på Sjöstuska. Några av er har nyss följt vår livesändning om Svenska flaggans historia. Och nu ska ni få en bonus. Lina och jag ska visa hur man viker den svenska flaggan. Och vi gör det förstås till musik. När ni har tagit ner flaggan från flaggstången så se till att ni är två personer som hjälps åt. Och att inte flaggan rör marken. Det kan vara fuktigt och jordigt, så det ska ni inte göra. Så tar ni flaggan i varsitt hörn. Precis gör som Lina, släpper ena hörnan. Och så fångar ni ungefär 2/3 nerifrån. Ni ser att vi har ju en fin unionsflagga som vi haft i visningen. Men den har samma proportioner som dagens svenska flaggor. Så det går lika bra med en vanlig svensk flagga. 2/3 nerifrån. Och för upp. Och så får man ensa lite så att de här tungorna blir lite likadana. Så. Så sträcker man, nu ska vi inte sträcka lakan, men man ser till att flaggan kommer lite snyggt och så. Och den som har flaggstångsidan, den håller fast. Och så är det jag som går. Och så tar Lina den. Och så tar jag här nere. Och viker upp en gång till. Och då ser ni att då har jag fått det gula fältet, det som man brukar säga var känsligt för blekning eller för smuts. När jag viker sista gången ser ni, då har det kommit upp. Och så har Lina den. Sen kan man vika en gång till om man vill. För då ser ni också att när ni ska hissa flaggan, då har ni de här hakarna färdiga och redo. Och flaggan kan läggas snyggt på hyllan till nästa flaggdag. Tack för idag!